har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen fältet snabb ut Grangens Chiara som tar ledningen, följs sen av Vicky Virvelvind och ett Angel, följs av 5 Emeros Joanna och 3 Hypotekets Filofax. Grangens Chiara direkt till ledningen, kommer till att bli svårslagen där framme Grangens Chiara, men Vicky Virvelvind kommer upp i rygg, följs sen av Emeros Joanna och Angel, Hypotekets Filofax. Då är det galopp för Emeros Joanna i svängen. Grangens Chiara jobbar på där framme, följt av Vicky Virvelvind. Emeros Joanna kommer tillbaks, följs sen av Angel och Hypotekets Filofax. Grangens Chiara. Diskvalificerad nummer 5, Emeros Joanna, André Olofsson. Diskvalificerad nummer 5. Vicky Virvelvind upp och känner på Grangens Chiara. Eller Chiara. Grangens Chiara där framme. Vicky Virvelvind utvändigt. 2 hästar kommer till att göra upp om detta. Dagens 5:e lopp börjar sitt tingsryslopp. Invändigt Grangens Chiara, utvändigt Vicky Virvelvind. Följs sen av Angel och Hypotekets Filofax. 2 hästar sida vid sida på väg mot upplopp i dagens 5:e lopp. Då är det frågan vem som är kallast i sulken Grangens Chiara eller Vicky Virvelvind. Nu kommer de in på upploppet här, nu jobbar de sida vid sida. Vicky Virvelvind skaffar sig ett väldigt litet övertag. Vicky Virvelvind och Grangens Chiara försöker komma tillbaka. De är sida vid sida fortfarande. Det är fortfarande Vicky Virvelvind har ett litet övertag. Grangens Chiara har inte gett upp hoppet. Fortfarande Vicky Virvelvind, men då kommer Grangens Chiara tillbaka. Men det är Vicky Virvelvind som har den där halva längden till god. Och det kommer till att bli en hel längd innan loppet är över. Seger 2. Vicky Virvelvind, Ida Blücher.